Vi har sen, ja nu blir det till sommaren så blir det två tillbaka, så har vi en solcellsanläggning som gör att vi producerar den absolut största delen av strömmen som vi själva använder. Vi kommer väl fram till att vi producerar ungefär 75-80% av den ström som vi själva förbrukar själva. Så vi är en ganska bastant anläggning för solceller som hjälper oss att hålla dels schack på kostnader men också naturligtvis värna om miljön. Vi tittade på att sätta upp den på en del av fastigheten här, men då skulle hela konstruktionen skulle behöva förstärkas och då var det inte effektivt helt enkelt ur kostnadssynpunkt. Så nu sitter de istället då nedslagna i backen och riktade åt rätt håll med rätt lutning. Och det är ju också mer liksom lätthanterligt om man behöver titta till än om det skulle vara någonting också.